Jag är i DMs andra match. Spelar Matfors och Östavall 1-1. Och ja, Andreas Jonsson, tränare i Matfors. Vad säger du om den här matchen? Första för säsongen och första gången på stor yta. Ja, nej, det var väl som förväntat. Vi landade och ger, tycker jag. Men det tror jag alla gör den här tiden på. Mycket som var positivt utifrån att träna på. Sen finns det såklart grejer som inte var 100%, men det är helt okej insats. Ni hade ju greppet, tyckte jag, i första halvlek. Ja, och man sitter egentligen och skapade chanser. Ja, när jag ser att man skapade chanser så tycker jag att vi ska vinna. Men sen kan jag väl inte säga att jag tycker att oavgjort är jätteorättvist heller. Nej. Östavalla är bättre i andra än kvart 20 minuter, tycker jag. Men ni tar ju ledning där i andra halvlek där med ett veritabelt praktskott. Mm, precis. Så att, nej. Jag tänkte du skulle få säga målskyttens namn. Jonas Tasselle. Okej. Okay. Ja, nej, han kommer bli jättenyttig för oss. Han kom in i höstas. Ja, han har ju fått skruva in en hörna direkt på. Ja, det kommer mer. Det kommer mer. Ja, okay. Han kommer bli jättenyttig för oss. Ja. Det är mycket kvalitet han. Men sen släpper ni till då vi har ett fint kvitteringsmål i Östavall där. Till 1-1 av Haik Danielian. Mm. Och sen tyckte jag det var ganska jämnt skägg efteråt. Det hände inte så mycket mer. Nej, det var någon strachans. Sen tycker jag väl att på målet så att jag tycker vi ska stoppa upp den situationen betydligt tidigare. Vi har Mario som ligger ner. Vi måste kunna stoppa den i den ytan. Så att de inte får komma rätt vänd och stoppa in den. Ja, det blev lite klapp och så en djup, en stickare där som... Nej, det var bra gjort av Östavall, absolut. Men jag tycker, nej, det är för dåligt. Ni borde fått broms på dem tidigare. Det tycker jag. Ja. Så det är väl det negativa, men nej, överlag, all förväntan. Mm. Någon spelare som du tycker överraskade på dig idag? Nej, inte överraskad, men jag tycker att Hampus Normén är fruktansvärt duktig i sin andra avlagsmatch från start. Ja, där har du ju en mittback i stor mittback i vårdande, ska man säga så. Mm, ja, han är spännande. Det kan göra jättebra. Mm. Men jag tycker att alla gör en godkänd insats, absolut. Mm. Och nästa match då har ni Luxta. Yes. Derby. Ja, något snarlikt i alla fall. Kanske inte något helt fantastiskt, men det där var en intressant match med mycket prestige. Ja, nej, men det blir kul. Och så möter några gamla motorspelare, Emil Svensson och Stefan Krantz. Ja, det blir kul. Ja. Ja, men då tackar vi Andreas Jonsson och ja, får vi säga grattis till en pinne i alla fall. Ni förlorar inte premiären. Nej, det var OK. Ja, det är gott. Tack för idag. Tack.